Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller? Provsmakning, provsmakning! Ja, en premium gold, en lageröl med karaktär, ljus lager, rik på malt med balanserad bäska och en lång eftersmak. Ja, det är lätt giftigt. Ja, jag har ju druckit den en hel del, men du visar sig att du hade inte druckit den här. Jag har aldrig smakat den här, så det blir riktigt spännande. Ja, jag gillar den ju, men som sagt, det kan ju vara kul att se vad någon annan tycker. Ja. Jag köpte den ju i Tyskland då, som alla när jag försöker köpa i Tyskland. Och då skulle man för en sån här 33 centiliters burk få betala 4 kronor och 39 öre. Ja, 4,39 och en halv liters burk, för de finns bara på halv liter på bolaget, tror jag kostar 15 kronor ish. Så att en lång burk då skulle väl kanske kosta en 6-7 kronor då i Tyskland om de hade funnits. Men det, ja. Ja. Nej, men som sagt, men jag trodde faktiskt att du hade druckit den en gång. Nej, jag har aldrig provat den. Så, ja. Men vi börjar väl på med unboxing här, så får jag be om största möjliga tystnad. Så där fick vi lite musik också, det är... Ja. Kan man behöva. Det är spännande det här. Ja. Men den här har jag köpt flera. Jag brukar köpa den på bolaget och jag brukar köpa den i. Jag skulle säga att det är en väldigt ljus öl. Ja. Ja, bubblar inte så mycket, men skummar en del ändå. Ja. Jag skulle säga att det här är en öl, jag vet ju inte, men jag tror att det här är en öl som de säljer väldigt mycket av på bolaget. Doften är ganska mild, tycker jag. Ja. En liten kul detalj är faktiskt att när vi var till Tyskland första gången, kan det ha varit 2020, då hade de den här. Men då var burken helt illgul och så stod det bara premium gold på den. Men i Sverige så har den alltid sett ut så här. Den har alltid varit svart. Okej. Okay. Yes. Så jag hade jättesvårt att hitta den där. Men sen, efter 2 eller 3 år, då ändrade de, eller ja, då var det ju de här exportburkarna. Mm. Så det är svart. Vart är den tillverkade den här då? Ja, premium, det är Spendrup som gör dem. Aha. Så det är väl i Grängesberg då. Och som sagt, av någon anledning så det kan ju vara så att burkarna i Sverige såg ut sådär guldfärgade i Sverige lång tid. Men den finns bara som halvliters i Sverige och i Tyskland är ju allting 33 år. Jag vet inte varför den inte finns som småburk i Sverige. Ja, vi säger väl skål då. Ja, men skål. Se vad du tycker om den här. Ja. Kom det lite för mycket rock'n'roll efteråt, kan man säga. Ja, det var... Jag skulle säga att det är ganska bäsk eftersmak, tycker jag. Ja, det står ju balanserad bäska, men det är så här, balanserad bäska egentligen, så det beror ju på återigen, hur mycket bäska man vill eller inte vill ha. Det är ju lite det som styr. Ja. Jag kommer på mig själv ofta att dricka den här när jag har druckit. Som nu när det är väldigt varmt ute. Vad är det nu? 20-21 grader varmt kanske. Ja. Och solen skiner. Då dricker man ju gärna ljusa öl, alltså pilsner, alltså såna här grejer. Ja. Och då vill man kanske inte ha det här. Och jag kommer på mig själv att här jag druckit en hel del öl, då brukar jag springa och hämta någon sån här. För jag tycker att då blir det bra smak bara. Men som sagt, den är väl, många skulle nog säga att den är väldigt bäsk. Jag skulle inte rekommendera den här. Alltså tungan känns nästan som ett sandpapper efteråt, tycker jag. Ja, men det är så. Alltså gillar man en tydlig bäsk eftersmak, för det skulle egentligen ha stått det på burken, tydlig bäsk eftersmak, då hade man ju vetat vad man fick. Nu står det balanserad bäska, och det är som en balanserad bäska, det kan ju lika väl vara att det är väldigt lite bäska. Ja, jo. Men den är ju balanserad, men den är ju ganska mycket. 1 till 10. Ja, men en 7 i alla fall. Ja, jag skulle ge den 2. Den ser man. Jag skulle absolut inte rekommendera den. Jag skulle rekommendera den om man vill ha en öl som har ganska kraftig bäska eftersmaken. Ja. Men det är kul att ha lite olika åsikter så här också. Det blir lite variation liksom. Ja, sen har jag druckit den här flera gånger förut också, så att jag vet ju vad jag ger mig in på, så att säga. Men ja, du har ju inte, om du, jag trodde faktiskt att du hade druckit den här förut, för den ja, nej, jag har aldrig provat. Jag har inte sett den ens när jag har varit inne och tittat, men ja, så kan det bli. Ja. Ja, men det var väl allt då, så kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka, trevlig helg, skål! Skål.